drar vi start till vänster 6 över klump 40. Vänster 4 minus 50 och öppen höger 1 i vägskäl 80. Minus till vänster 6 över krön nyper 3 och nyper 2 minus i vägskäl. Nyper 3 och sen nyper 2 minus i vägskäl 80. När det är dubbelvarning. Höger 4 asfalt nyper 2 minus över bro till grus. Höger 4 plus och sen hårnål vänster plus 120. Härligt. Höger 5 upp 50. Vänster 2 över krön mellan sten. Här. Till vänster 5 över lite krön 40. Höger 5 över krön till höger 4 plus sten inner 120. Sen är det kort öppen höger 1 framme 300 sen. Där framme är det vänster 3 minus nyper 150. Höger 6 över lite krön 180. Sen är det vänster 4 förbi hus 50. Sen höger 3 plus. Till vänster 2 plus nyper. Höger 4 plusen. Till vänster 4 80. Sen är det vänster 4 plus över krön nyper minus. Till höger 4 plus öppnar över krön 30. Alltså har du höger 4, 30, vänster 4. Höger 4 plus 80. Höger 4 till vänster 6, 50. Sen vänster 4 minus till höger 3. Sen är det vänster 4 plus 40. Ja. Vänster 3 minus över krön här. Håll in. 60. Höger 4 minus till vänster 4, 40. Och sen höger 2. Här är höger 2, 40. Sen är det vänster 2 minus till hårnål höger i vägskäl. Öppnar. Här uppe. Nej, vi har punktering. Ja. Håll i, håll i, håll i. Nej, det gick inte då. Fy fan, där var det djupt då. Ja, det var det. Fem över krön mellan sten, 60 höger 3 plus här. Till höger 4 plus 50. Vänster 4 över krön 40. Vänster 4 plus 80. Ja. Vänster 2 plus över krön här. Där såg han då. Ja. Höger 5 till vänster 3 nyper. Omgående höger 2 plus över krön 400. Upp. Där nere upp med vänster 1, 50. Sen är det öppen höger 1, trångt. Upp, upp, upp. 200 sen. Vänster 6 över krön, 60. Vänster 5, nyper minus över krön 50. Sen vänster 2 plus här nere. Vänster 2 plus 80. Sen är det höger 4 över krön 80. Höger 6 till höger 5 minus mellan sten 50. Krön 50. Sen är det höger 4 plus här 40. Vänster 4 plus över krön mellan sten 50. Sen är det höger 4 minus över krön. Vänster 5 till höger 2 plus över krön. Här höger 2 plus över krön 150. Litet krön och vänster 2 sten ytter. I höger 4, 50. Krön 30. Höger 4, upp 60 och pass upp krön 30. Höger 1 i vägskäl. 30, höger 1 i vägskäl. 60. Höger 5 över krön 40. Vänster 4 minus 40.
höger 4 över krön 60. Krön höger 5 minus. Till vänster 6 80. Krön. Höger 6 över krön 80. Vänster 5. Höger 6 över krön 60. Höger 620. Där fram